Nästa, survey. A där, survey. P är lika med, pick your formula igen, negativ 2 genom 2, plus minus, ruten ur, 2 genom 2, upphöjt till 2, så tar jag med 11. Så har vi negativ 1 plus minus, ruten ur, 1 minus 11. Så har vi negativ 1 plus minus, ruten ur, negativ 10. Okej, som vi såg innan, om det är mindre än 0, alltså negativ, den som vi har under, vad heter den då? Ruten ur tecken, då är det A, reella lösningar. Så skriver jag här, A, reella lösningar, rötter. Det går bra också. Okej, för B, så har vi 3P, om vi subtraherar båda led med 12P, och adderar båda led med 12, så har vi subtraherar 12P, adderar med 12. Så att den här blir 0, den där blir 0. Så har vi negativ 12P, adderar med 12, är lika med 0. Sen dividerar vi alla med 3, upphöjt till 2 där. Så har vi P upphöjt till 2, subtraherar med 4P, adderar med 4, är lika med 0. Så har vi pick your formula då. P är lika med negativ. Negativ 4 genom 2. Plus minus ruten ur. Negativ 4 genom 2. Upphöjt till 2. Så tar jag med 4. Så har vi 2 plus minus. Då har vi 2 upphöjt till 2. Det är 4 minus 4. Det är 0. Så det betyder vi har P1 är lika med P2 är lika med 2. Dubbelrot är det.